Ja, Pontus, första riktiga hetluftsmatchen och starten för dig, vad tänker du kring det? Ja, exakt. Var lite spänd innan faktiskt, brukar inte vara nervös, men idag var en speciell spelare för sitt land som står i första riktiga kvalmatchen, så det var en speciell känsla. Men det kändes bra, vi vinner 4-0, håller 0-0 och gör en stabil match mot ett lag som ändå har hotat både Holland och Frankrike, så att vi ska vara nöjda. Är det ni som knäcker dem eller har de en dålig dag? Bra fråga. Vi får ett mål tidigt och det är klart att det blir mycket lättare för oss att spela då. Men vi gör en bra match och är koncentrerade i 90 minuter. Och då blir det lätt så att de kan se dåliga ut. Och jag menar, förut så var vi oroliga för sådana här matcher när vi mötte sådana här typer av motstånd. Men det känns som att det liksom inte finns någon anledning att vara det längre. Vad är det i spelet som gör att ni har den stabiliteten, tycker du? Jag tror att vi är ödmjuka inför uppgiften. Vi tar alla lag på allvar, men samtidigt så vet vi att vi är bra. Och har en plan, en tydlig plan för vad vi ska göra och hur vi ska vinna matchen. Det tror jag är det viktigaste att ha i fotboll, att du vet vad du gör, vad du ska göra när du går ut på planen. Och det tycker jag att vi har en bra koll på både offensivt och defensivt. Och det blir mycket lättare att spela där. Hur mycket har du vuxit de senaste månaderna i ditt fotbollsliv? Det är klart att det har gått bra. Jag hade en bra vår även i Italien. Där jag fick spela 5-6 matcher i rad, gjorde det bra ifrån mig och kom med EM på grund av det. Jag har haft en bra form ett längre tag nu. Men såklart det har gått extra bra i Leeds. Och Leeds är ett lag som många följer, man ska göra i Skandinavien, och det blev uppmärksammat då. Så det är kul. Det är Lund som håller på med det. Boostar upp det. Med all rätt. Så, nej, men det är kul. Vi har gått bra länge nu och kriga för Premier League, där de inte varit på, enligt dem själva, 100 år. Nej, men på många år, så det ska bli kul. Får du spela nu när du kommer tillbaka? Får vi hoppas. Jag hoppas i alla fall. Jag gick bra idag, så hoppas att de ser matchen. Hjälper bra insatser i landslaget för en själv i klubblaget? Ingen aning. Du har inte fått någon mess från Monke? Nej, faktiskt inte. Så vi får se vad som händer. Alba. Portugal först. Ja, exakt. Det blir kul på tisdagen. Ett bra motstånd och en bra match. En bra värdemätare för oss. Så det ska bli kul. Okej, värdemätare och försöka stänga ner Ronaldo. Att han kommer bara. Nej, det är klart det ska bli kul. Jag har faktiskt aldrig mött honom. Aldrig sett honom live heller. Så det ska bli en kul värdemätare. Bra. Tack. Lycka till. Tack.